Ja, nu ska den här bort, vet ni. Nu ska den bort. Hej allihopa, välkommen till Kul på jul. Nu har vi äntligen fått chansen att boda in oss i garaget. Det har gått, jag ska säga, en hel månad i full produktion. Och då har vi också haft en hel månad på oss att utvärdera. Hur har det gått? Vad har hänt? Vad känns bra? Vad känns dåligt? Och det känns dåligt just nu, det är vår saxlyft. Den funkar inte riktigt som den ska. Och det lirar inte riktigt som jag hade tänkt heller, utan nästan alla jobb vi gör vi på tvåpelaren. Förutom typ julskifte. Det kan man ju också göra på en tvåpelare om den är lite osmidigare. Så att jag har faktiskt bestämt mig för att sälja saxlyften och köpa en till tvåpelarlyft. Så att jag kommer kunna ha en bil uppe, en bil under, en bil uppe, en bil under. De kommer stå bredvid varandra. Någonting mer som inte riktigt lirar, det är... och det har vi pratat om förut, och det var jättemånga som kommenterade när vi började bygga garaget att det blir skitigt i fikarummet. Så där ska vi sätta upp något draperi, någon vägg, jag vet inte, någonting i alla fall, så att det inte blir lika skitigt. Och sen ska vi bygga, det är ju mitt i sommaren här nu, så man vill kunna grilla på jobbet. Så lite uteplats, lite fikabord och lite sådana här grejer ska vi fixa. Och vi ska börja med att ta bort saxlyften då, eftersom den är såld. Så den här försvinner iväg nu. Håller vi på här, vi använder motorlyft. Enkelt, smidigt. Vi ser utritat här då. Det är värmeslingorna för golvet. Så att, där ska vi lägga upp här som en pannkaka bara. Pam, pam, pam. Och jag har redan köpt en tvåpelarlyft. Så, ni kan få se den på en gång faktiskt. Lite lyftarmar. Och här har ni den. Och det är faktiskt exakt en sån som vi har redan. Förutom att det här är modellen innan. Så att den här har... inte automatiskt spärr på lyftarmarna, så man får gå och dra så här, kerting, kerting. Jag fick den jättebilligt, vilket känns superbra. Och den här har stått på ett garage som har haft typ 3 cm i golv tjocklek, så att de har svetsat på några riktigt rejäla körpostfötter på den här, så att kraften ska fördelas ut då. Så den är ganska tung att hantera, men de har svetsat i krokar och grejer så att du ska kunna gå och lyfta. Och det här blir perfekt för typ folkracebilar och kunna lasta bilar uppe på varandra och göra massa bra grejer då. Så att ja, den här ska in i garaget alldeles strax. Nu kommer han. Ja, här ser ni. Förändringarnas stund är här. Saxlyften är nu såld. Och... tvåpelaren håller på att ta plats. Vi har satt motorn på den sidan. Precis. Så att lyftarna står helt enkelt likadant. Med motorerna på höger pelare. Och det är ju för att har vi motor mot motor här. Då kommer det inte gå att passera. Man vill kunna passera ganska smidigt här emellan ändå. Man vill kunna rulla något hjul. Man vill kunna dra en domkraft eller något sånt där. Inga skillnader egentligen mellan de här två lyftarna. Förutom att... den här har manuella spärrar, medan den här har du en rullarm som lyfter båda spärrarna. Och att de här två står på förstärkta plattor. Så vilket gör att du kan inte köra in en toklåg bil här, utan då kommer det skrapa i marken. Då. Det är väl enda skillnaden egentligen. Samma lyfthöjd, samma leverantör tror jag det är till och med. Så jag tror att det här kommer bli svinschysst. Så det som ska hända nu då. Vi har köpt betongborr och vad heter det då? Ankar, nej vad heter det? Expanderbult. Ja, expanderbult heter det. Samma som vi har fäst den andra lyften i. Samma storlekar, samma grejer. Och här har vi även märkt ut vart vi har golvvärmeslingor. Det är därför ni ser de här sträcken i marken. Så vi ska sätta dem med 5 expander i varje lyft. Jag är bara lyftpelare, så 10 expander totalt. Och sen ska vi hänga på lite lyftarmar och sen ska vi provköra den tom och sen ska vi provköra den belastad och så får vi se om allting lirar som det ska. Sen ska vi fortsätta. Till exempel ska vi börja komplettera med belysningen här. Där borta har vi ju jättesnyggt fint ljus i våran bilvårdshörna. Och här tog vi ner belysningen nu på rea väggar och grejer, och där borta har vi belysning. Så att i hörnet där är det ganska mörkt. Och här är det ganska mörkt. Och här är det ganska mörkt. Bara köra på egentligen. Jag ska gå och hämta lite lyfttillbehör medan jag går och börjar borra lite.
tog. Då ska du först upp då och sen ska man spärra ut. Ja, då ska man spärras ur manuellt. Ja. Prova att köra lite uppåt för att se vad som händer. Ja. Lite till. Lite till. Lite till. Lite till. Lite till. Ja, det håller. Jag ska kolla på stolparna medan du kör uppåt. Vänta lite där då. Här är toppen. Ja. Så kolla. Vad snyggt. Drömmen. All right. Liften är provkörd. Så nu kan vi gå på nästa grej då, och det vi inte är nöjda med nu, det är ju det är för lite belysning. Det är bra belysning i garaget, förstå mig inte, men vi vill ha bättre. Så i och med att vi har en hel lyftsektion till här, så behöver vi göra en till lysarmatursrad. Och efter vi har gjort en till rad där, då ska vi göra en till rad utanför bild där borta, som ni inte ser. Alltså i mellanlandet här. Och sen även lite belysning inne i våra fikarum. Så bilen ska bort, för att här ska vi upp med armaturer. Det räcker. Du har sån bit på. Nej, nej! Men det var inget svårare att åka ut från den än att åka från den här lyften. Ut var inget svårt. Nej, ut är nog inget svårt. Jag kommer knappt ut. Om jag kommer in. Ja. Jag kommer knappt ut. Ja, men börja med den här trean så ser vi. Ja. Så. Titt! När jag transporterade lyften så råkade jag lägga den här tunnan ner. Det är därför det är för lite olja. Fin. Om det är så att någon funderar på vad vi gör med all belysning och så, här, så ska du hit en certifierad elektriker och fixa all belysning. Den ska fixa. Förut hade vi skruvat upp skarpsladdarna på väggen. Det fick vi själva er för att det fick man tydligen inte ha. Det är superbra att ni vet det, för vi vet inte sånt. Så de har vi släppt på nu, så kommer det bli fasta installationer istället. Vägguttag eller att belysningen går direkt på knapp. Alltså, jag vet inte vad det heter, elspråk. Alltså strömbrytare. Då. Ja, det kommer riktig el, inte vet jag. Oh. Och sen... ska vi dra en egen för lyften då? Nu går ju den via taket och sen ner till
inkommande el. Oj, oj, kolla här vad som är så vackert. Och i och med att vi gör det, då ska vi också passa på att slänga upp två sådana här som vi har. Svetsbelysningen och den som vi har i bänken ska vi även ha. Ni ser den här sidan är lite mörkare än alla andra sidor. Då ska vi ha en sån där och de är ju riktbara, kommer från Wicklight. Då kan man rikta dem mot bilen, man kan rikta dem uppåt, neråt, oavsett vilket ljus man vill ha. Så då funderar vi på att köra alla dem som man ska ha sådana här riktbara på en egen dosa till exempel. Med typ en strömbrytare här. Så en tänder du all takbelysning och en tänder du all extra belysning på. Nu ska jag sätta fast den här körplåten. Kuffen tickar på! Nu kommer det inte låta så mycket. Du behöver inte ha hörselkåpor om du inte vill. Det kommer inte låta jättemycket när jag svetsar. Jag tänker mot svetsblänket. Ja, mot öronen ja. Mm. Öronblänket är ju inte att leka med. Körplåten. Det var ett sinnes alltså. Vet du vad jag gjorde när jag satt på mötet? Käkade en snickersglass. Asså. Ja, jag drog en liten smid. Det är den enda glassen jag äter. Det är snickersglass det. Tummen upp för snickersglass. Behöver jag andra sidan eller? Vill den flärpa upp? Det är ju bara när du kör. Ja, för jag tänker så här, när man kommer ner, du vet, över. Ja. Om det blir liksom, mot, säg att vi tar in en jättelåg bil, min eller din V70, och tröskeln kommer skrapa i. Då ska inte den här kunna, och det kan ni ju inte nu. Nästa steg är, vi måste ju vänta på elektriker, så där kan vi inte göra något mer. Så nästa steg blir i rummet. Nej, så att ni hade rätt, ni som kommenterade på första videon. Åh, det kommer bli dammigt där inne, det kommer bli skitigt där inne. Ja, det blev det kan jag säga. Så att nu ska vi täcka för. Man lär sig av sina misstag. Kom på en grej som vi har stört oss på när vi var på Biltema och handlade. Det är att när vi står vid lyften och typ plockar av hjul och grejer så har man ingenstans att göra av hjulmuttrarna. Man har ingen aning om vart man har lagt kraftfyltan, för den har typ alltid hamnat på olika ställen. Så vi köpte sådana här metallskålar i magnet. Som gör att att du kan, de sätts fast på lyften så här. Kan man sätta upp dem så. Gött. Ja, nu har vi dividerat fram och tillbaka om hur vi ska göra med vårt fikarum där. Och det bästa resultat för vettigast peng kommer vara IKEA-prylar. Då har de en lite tjockare mörkläggningsgardin i full bredd. Vilket gör att vi bara kommer behöva två stycken trots att det är 3 meter brett och 360 högt. Och så kommer vi bygga ner en liten takkant med en regel och två spånskivor. För det finns inga mörkläggningsgardiner som är liksom nästan 4 meter långa då. Men bygger vi ner den med 1,20 då passar det en vanlig gardin. Men det finns inte i lager någonstans i närheten, men det finns i lager i Stockholm för upphämtning imorgon 08.00. Och jag gillar att vara spontan så att nu beställer jag den. Så vi drar till Stockholm och hämtar lite mörkläggningsgardiner och grejer. Ja, 660 kronor för mörkläggningsgardiner över hela alltihopa, gardinstång, gardinhängare och två lampor inne i fikarummet. Vad kallar vi det ens? Gamingrum, fikarum, chillhörna. Så nu drar vi till Stockholm. This is it boys. Snart dyker det upp här. Or maybe not, vi får väl se. Vad tror du? Vi kommer. Jag kommer ha min precis flushy line här. Vad? Alltså linea med den kanten. Ja. Och då drar du sträck där på insidan. Varsågod. Här har vi två nya lampor. Och gardinerna. Det var slut på svart by the way. Så att vi får en så här härlig, neutral, skön blå. Nej, jag fick lock för örat.
Mm. Jag håller på dörr. Det är för gammal. Är du gammal? För gammal. Ska vi kolla på Tims film sen? Kan jag? Inte nu! Nej, men du ville bara se så att jag hade ljud. Mer. Nu. Vill du ta den här eller? Måste du trycka samtidigt? Nej, kör du. Kör ett skott. Oh, jag vet inte vart jag ska. Upp. Nu är det här någonstans. Ja. Så. Kom närmare mig här borta. Ja. Du bara pang får du fingret. Och den kör med. Jag kan inte köra ner hörnet där. Nej. Hur ska vi stå då? Ja, men nu börjar klockan rinna iväg mot semester här, så att... Semester? Första semestern på 4,5 år på en hel dag ska jag. Varsågod. Jag når inte. Alltså hade jag varit polis och jag hade besökt det här garaget, då hade jag bara, ja, ah, vad kokar ni här inne? Vad är det ni tillverkar i det där lilla rummet? Titta här borta! Ja, hjärtligt välkomna! Har ni ett knarklabb? Hur cozy är det där nu? Är det bra? Eller cozy är det ju! Vart det snyggt? Nej, jag vet inte. Vart det praktiskt då? Så det fina här, det man går in här. Det är mysigt, det är dämpat och det är lugnt och det är skönt här inne. Ljudet är dämpat och lugnt. Oj, skönt. Och det är liksom, förutom att taket är vitt och så är allt annat typ svart. Och den här var svart på insidan också. Så man skulle kunna vända den om man inte blev nöjd. Här har vi allt vi behöver, liksom PlayStation och musik och TV och grejer. Mm. Nästa steg, och frågan är om det ska ske nu. Det är att våra golv blir skitiga här och även om vi sopar varje dag när vi går hem, så liksom spiller man, alltså fastnar det liksom. Så att jag tror att vi ska börja jaga efter en skurmaskin. Mm. Det kommer liksom vara nästa grej. Det blir ju liksom lite mer industriellt när det kommer till ett Linus, sånt här ställe också. Kan inte du berätta vad det är du gör? Va? Vad är det du gör här? Jag kopplar in lampor. En gång till. Jag kopplar in lampor. Du gör allting rätt och riktigt. Ja. Linus blev arg på mig för att det inte var rätt gjort. Nej, det var skarvsladd på skarvsladd. Och det var klammad kabel ner från lamporna in i skarvsladd. Och men jag kan inte. Nej. Och du kan. Och då kommer jag hit. Och räddar. Ja. Så just nu så har vi dragit fram kabel till respektive dosa. Och kopplat in varje lampa. Och så nu har vi... Och satt en strömbrytare så de sitter på en helt egen tändning. Så det här är perfekt för oss som filmar. Så att vill vi ha takbelysning bara, då släcker vi dem. Gud vad mörkt det blir när det släcker. Ja. Och det här är jättebra för att härifrån var det svårt att få belysning på lyften. Ja. Ingen mer skarvdosor och liksom fel där. Nej, det har blivit en fast installation. Mm. Och sen här i taket. Ska vi koppla in. En till ljusrad för två pelare. Mm. Och sen en ensam liten janne där. Ja, i det här mellanlandet vi inte använder för någonting typ. Och sen bakom det är vi svets och kap. Ja, vad händer här? Så ska vi göra samma sak. Strömbrytare bredvid den gamla strömbrytaren. Koppla in de lamporna där. Och sen ska vi gå ner och sätta ett vägguttag här. Så du har till dina vinkelslipar och allt sånt här. Gött! Drapper. Ja, men ja, vi har att göra så att vi kör på. Ja, vi har att göra. En till grej. Vadå? Mm, du kan få en nu. Mm. Nu avlöser vi dig så går vi över dit. Äntligen får jag prata. Portarna, vad har hänt där? Jo, i och med inbrottsrisk, så som det var monterat innan, så täckte inte försäkringsbolaget det. Så nu sitter det aluminiumplåtar för fönstren här. 2 mm plåt på varje? Ja. Och det var ju för... Det finns ju krav från ett försäkringsbolag vad som ska finnas och inte finnas på. Precis. Och det går att köpa sådana inbrottsgaller, men det kostar mycket pengar. Ja, det är dyrt. Modellanpassat för de här portarna. Ja. Nej.
Det kan så nu kan man inte slå in rutan och stoppa in en arm och låsa upp, utan nu är det också insynsskyddat. Ja, så det hade varit jättefult om toningen inte satt där. Mm. De här lamporna som sitter här, har du någon mer? Va? Har du någon mer sån? Till övers? Ja, för jag tänkte om man skulle ha en... Det där var de sista vi satt upp, de där. Ja, okej. Det var alla. De kommer då från bilupplysningen. Är det här bilupplysningen? Det är Wicklights garage, uppfartsbelysning. Alltså jag var helt säker på att de bara hade till alltså extra leddramp till bilar. Länk i beskrivningen. Coolt. Har vi en rabattkod? Ja. Vet du vad jag tror? Jag tror kul 15. Ger 15. Jag tänkte chansa KPH15. Men... Det kan vara KPH15. Ja. Jag lägger den korrekta rabattkoden här i bild till bilupplysningen.se. Nu ska vi dra el. Så, då har vi fått ett nytt uttag där. Ny dosa där och en strömbrytare för dem. Och den andra strömbrytaren för takbelysning som vi håller på att koppla just nu. Så hela den här raden plus den lilla stackaren där uppe kommer tändas på ett och samma knapptryck. Jag håller på här borta också. Vi var ju och hämtade massa delar. Jag var så less på att aldrig ha grejer när jag skruvar, och jag skruvar ju otroligt mycket 240. Så kylare och drivaxlar, första skåp, andra skåpet, startmotorer, bromsok och skivor, elfläktar och vattenpumpar. Här ska det även in lite motorfästen och lite andra grejer, lite förgasargrejer. Det är viktigt med arbetsfördelningen. Alltså en som jobbar hårt och observerar och ser till att det blir bra gjort. Och en som jobbar och får det gjort. Mm. Nu ska vi koppla sista armaturen. Sista armaturen! Woho! Känner du till det gamla ordspråket? Nu är den sista armaturen satt. Nej, jag har hört hälften kopplat, hälften brunnet. Oj! Lite elskoj sådär. Ja, men det kan slå. Vi börjar med att kolla om den löser ut. Antingen blir det svart nu eller så... Strömbrytaren har slagit. Kul ifall det skulle smälla nu verkligen. Det smäller aldrig. Jag är så jävla säker på mitt jobb. Det är svårt att vara ödmjuk när man ser säker. Det är så väldigt. Nu är det ljust här inne. Nu är det ljust. Kul. Shit. Prova släck den där en gång nu då. Åh, vad skönt att vi har så liksom bra mittbelysning nu. Ja, det där behövs. Det är stor skillnad. Ja, alltså vi tyckte ju att när det bara var tre här så tyckte vi att det var bra ljus. Ja. Och sen så fick vi på väggarmaturerna. Nu kan man ju inte klaga på att det är mörkt. Nu är det vackert. Nu har du ju bra ljus från vilken vinkel du än filmar. Extremt bra ljus. Det är bara en grej kvar egentligen, och det kommer vi inte göra nu. Nej, det är ju ny kabel till liften. Ja. Vit. En vit kabel som ska fästas i taket och sen följa kanten där. Ja. Men det börjar bli dags att gå hem och sova. Ja. Så... Var klara tidigare än tänkt. Oh. Snart dags för en ny dag. Mm. Ja, det tog slut på kabeln. Så, biltema. Det vi ska göra det är att ersätta sista kabeln som är en trefas. Och den behöver vara vit för att vi ska få montera den permanent då. Och den ska kosta 700 någonting, jag gissar på att det är... Nu är vi börjar vi närma oss slutet här på vad vi har varit missnöjda med egentligen. Summeringen av den här videon det är ju att vi har bonat in oss i garaget och känt på vad som funkar, vad som inte funkar, vad som funkade lite mindre bra och så vidare. Och vi har lagt jättemycket fokus på den här hörnan, eller den här sidan, här borta. Jag och Linus var här hela natten i natt, sen har jag och Gurra hållit på hela dagen idag. Så nu har vi fast installation på trefasen här. Och vit kabel får vi äntligen klamra upp. Så nu ser det riktigt
riktigt seriöst och snyggt ut uppe i taken här. Med allting uppklamrat. Men någonting vi inte har lagt så mycket fokus på, det var det jag skulle komma till. Det är bilbordshörnan, för denna funkar riktigt bra. Men det finns några grejer som inte har funkat riktigt topp. Och det är det här hörnet här. För här hamnade alltid en massa prylar. I och med att vi alltid har grejer stå på bänken. Så det kommer vi lösa med ett överskåp. Och här då kommer vi ta ur ena hyllplanet så att hela bottendelen blir bag-in-box och hela överdelen blir ja, någonting övrigt. Det är ingenting som vi har planerat för egentligen. Så, det som är bra med de här bag-in-box-grejerna det är att du bara trycker här, då kommer avfettning under och så fyller du på det i dina trycksprutor som vi har där borta. Och har vi dem då i den här höjden, superenkelt att bara fylla dem då och att man kan stänga skåpet och så blir bänken helt kliniskt tom då. Så vi ska ta och slänga upp ett överskåp här. Det behöver inte vara jättehögt, tror jag. Det ser du då. Typ så, för då kan man ha något under fortfarande. Kolla så du får brickan bra. Så istället för att allting står här nere så har man nu bag-in-boxarna här. Skitsnyggt. Bara tappa upp den avfettningen eller det medel man vill ha rätt i flaskan bara. Snyggt! Ja, jag tror att vi börjar närma oss. Perfektion va? Den berömda bilvårdshörnan. Helt perfekt nu. Och det fina här nu, kolla här. Nu får vi bort allt från bänken. Medel och kaffe. Medel och dukar. Polerhylla. Avfettning. Och diverse medel vi använder just nu. Hur snyggt som helst. Ögondörs, förbandslåda, brandsläckare, mikro, kyl med dryck och så lite så små grejer om någon har någon matlåda eller om någon har lite disk eller ja, något sånt. Har vi den där. Och sen har vi då nästa del. Men innan vi går dit. Kylhörnan. Dricker lite kaffe, har lite gött. Framförallt så käkar vi lunch här och kollar på YouTube och sådär. Det är riktigt trevligt. Och sen har vi resten av verkstaden. Sjukt nöjd över att ha två pelarlyftar. Alltså det hade vi aldrig kunnat drömt om. Herregud. Metallhörnan funkar skitbra. Nu med fast belysning och, oj det är lite ljus jag ser. Och fast eluttag. Linus har gjort ett svinsnyggt jobb här så att det är helt klint bara. Inget trimstrams, ingenting. Så har vi till eluttag där och dubbla switchar då. Den ena till tak och den andra är för arbetsbänk och den tredje är för all sidobelysning. Så här såg det ut innan. Så här såg det ut innan. Vilket var helt acceptabelt, men nu så lyfter det liksom verkstaden lite till då. Framförallt när vi jobbade härifrån. För att jobba härifrån var kaos. För nu, man såg ingenting på sidan av bilen liksom. Äntligen fått lite nytta för hyllor, dörrar, skåp, luckor och så vidare. Där har vi allt vi behöver ha. Vi har två stycken verktygsvagnar, en fast och en rörlig. En liten oljetunna på hjul här. Smidigt att ha. Ja, jag vet inte vad mer jag ska säga. Vi har byggt in en kompressor där inne, tror jag ni har sett i ett annat avsnitt också. Och lite tryckluft och satte fast ett skruvstäd där också. Oh my lord! Den är biggo. Kolla den där! Nu kommer den här, som det regnar. Ja. Så regnar det imorgon hos er så är det bara att skicka DM till Gurra. Gustav under säkert... Det enda vi inte har, det är faktiskt en skurmaskin. Och det har vi pratat lite om. Och jag har även lagt ut lite sökesannonser och sådär. Men det känns tråkigt att lägga typ 10 000. Så har ni tips på någon vettig skurmaskin, och då vill jag alltså ha en sån som först polerar och rubbar golvet och sen så går det som en skrapa med sug bakom så att man kan ha ut vatten och sen få upp vattnet igen. Ja, utöver det så är garaget fullt funktionabelt nu. Plus tvättplattan här ute med högtryck och vatten är klar också. Så att vi har en gjuten betongplatta med grus runt omkring och vattenutdraget. Så att, vad mer kan man begära? Kanske att ni prenumererar, men hej, det är ett fritt land. Det är i alla fall gratis att prenumerera och våra videos är alltid gratis att titta på så att... Njut, så ses vi nästa. Hej hej!